Ja, det har varit... Det har inte varit sådär jättebra. Det har inte... Spelet har väl inte riktigt motsvarat vad vi önskade och förväntningarna och så. Men... ja, så det blev väldigt knivigt på slutet. Vi klarade i sista matchen och... det är vi givetvis nöjda med. Men... ja. Sen var där, det var mycket turbulent en tid liksom och sådär. Så det har varit en jobbig säsong helt enkelt. Mitt bästa boysminne? Det är svårt. Det finns många. Men jag kände ändå Öster borta. Vann vi med förra året då. Vann vi med 1-0. Vi gjorde 1-0 ganska tidigt i matchen och sen så höll vi undan och vi fick en spelare utvisad i slutet och det var ganska sent på hösten, så det var lite så att kontraktet var liksom nästan helt klart och så gjorde vi en riktigt bra laginsats där, så det är ett av många bra minnen faktiskt. Fulaste grejen gjort på planen? Ja, det är nog typ att jag skulle inte säga att jag är så ful sådär, men det är nog att man medvetet har kör en glidtackling på ben liksom. Jag är rätt så glad för att dra lite i armar, alltså sådär för att stoppa upp motståndaren. Jag tycker jag är ganska bra på det också, så att man är, alltså han precis inte får frispark men ändå, ja, det gillar jag. Ja. Jag tror att den bästa matchen jag var assyriska borta. Bussresorna blir ju på ett sätt roligare än när vi flyger till exempel. Om man tittar på under själva resan sen kan man ha trevligt där uppe och sådär, men det kan bli... på ett sätt upplevde jag ändå, det var en bortamatch i år. Jag kommer inte ihåg om det var mot, jag tror det var mot Örebro. Det var riktigt dålig stämning för strömmen fungerar inte i bussen. Så alla ville ju sitta med sina laptops och sådär. Man kunde inte ladda iPhone eller någonting. Så alla var ju riktigt sur. Men vi har nog aldrig snackat och skojat så mycket på en resa på vägen upp. För att man kunde inte använda datorn allt för länge liksom och sådär. Så att den resan var rolig tycker jag. Jag får väl säga att ett stabilt mittenlag. Jag tycker att Max Mölder kan vara ganska bra som det har spelat i år på Trash Talk. Så jag måste inte gå igenom alla nu, tänker jag efter. Alltså. Han är nog den som är bäst. Ja. Holter kan också vara lite så. Sen beror jag på vad man menar med Trash Talk. Men det är, gillar att snacka lite så här liksom. Jag säger dem inte. Patrik Åström. Punkt slut. Jag upplever Landskrona som en väldigt bra fotbollsstad faktiskt. Det finns ett stort intresse, folk bryr sig. Jörgen och Stefan Svart går samma tränarutbildning och som jag har förstått det så har de Tommy Söderberg som mentor. Så då har både Jörgen hållit i något pass och Stefan i något pass. För att det är väl, ingår väl i deras utbildning att de ska, så ska då Tommy övervaka dem och utvärdera det senare. Så då.